Ja. Det är mina kläder. Det är mina sockor. De är rena. Men det är lera. Mm. Äh. Ja, men jag drar det. Så. Ja. Ja. Där. Nej, inte på bordet. Vad ritar du? Bebe vita lamm. Det tror jag var jag. Och Kim. Kim. Amaja och Kim. Kim. Amaja och Kim. Den är fin gris. Jättefin. Det tycks som om din nyfunna skatt har ställt till problem, Malin. Titta. Titta. Blod. Oj, nej, men det är röd färg. Juvelsaken måste ha drivit med förfrågan från stället där